Men knappt ett år efter den här debatten och efter ja, absolut, det finns inga tveksamheter, så kommer det första försöket att lägga ner akutvården. Den 20 augusti 2015 så börjar uppgifter läcka ut i media att Margareta Berglund Redén, som är chef för specialistvården, har hållit en serie interna möten i sjukhuset eller runt om i landstinget med ett förslag som egentligen innebär en avveckling av Sollefteå sjukhus och en början på en nedmontering av Öviks sjukhus. Men det finns inga handlingar. Det finns inga skriftliga handlingar när folk frågar efter det. Och de skriftliga handlingar som delas ut på möten tas tillbaks direkt efter mötet. Tidningen hör av sig till Anders L. Johansson, landstingsdirektören, och Elisabeth Strömqvist och frågar, liksom, vi har fått de här uppgifterna, kan det här stämma? Det är trovärdiga källor. Båda förnekar, de har aldrig hört talas om något sådant förslag, det finns inte, vi vet inte vad ni pratar om. Eva Back däremot är lite mer ärlig, hon nås av SVT och säger att hon har fått ett muntligt förslag eller föredragning av detta, men hon vill inte berätta något mer om förslaget. Och förslaget innebar, som vi fick veta sen, att BB skulle läggas ner i Sollefteå och Övik. All avveckling av all ortopedi och kirurgi. Österåsens hälsohem skulle läggas ner. Det var Mannaminne, Hola och så vidare. Det fanns en sak som alla förslagen hade gemensamt då. Det var att samtliga besparingsförslag, hela insatsplanen, skulle hämtas hem i Ångermanland. Det var det som alla förslagen hade gemensamt då. Men då börjar folk liksom frågasätta det här. Hur kan det finnas att det inte finns något underlag? Och enskilda ledamöter i hälso- och sjukvårdsnämnden börjar kräva kalkyler och underlag. Om vi ska besluta om det här så måste vi ha god tid att sätta oss in i materialet. Margareta Berglund Redén, som är ytterst ansvarig, vägrar lämna ut någonting. Hennes svar är, vi har haft ekonomer som räknat på det här 5 gånger. Kalkylerna kommer att hålla. Det kommer att gå galant. Det är det man får veta. Så Soledad Henrikes från KD går så pass långt att de börjar hota med JO-anmäla landstinget om de inte får ut materialet. Och Eva Back då, som är ordförande i hälso- och sjukvårdsnämndens enda reaktion, är att vi ska lita på tjänstemännen. Men så går det en månad och det här börjar bli lite ohållbart. Folk frågar om det här materialet och de här som kalkylen som blivit kvalitetssäkrad av ekonomerna minst 5 gånger. Och det här är en av de mer märkliga presskonferenser som någonsin hållits i svensk presskonferenshistoria, eller om man ska kalla det. Där står det 4 stycken höga chefer som inte kan svara någonting om kalkyler. Det presenteras några runda siffror och man allmänt säger liksom läget är jobbigt, det är svårt. Men ingen kan säga någonting konkret om vad de här förslagen kommer att innebära. Finns några konsekvensanalyser, vad kommer det kosta och så vidare. Ingen kan säga någonting. Och reaktionerna blir återigen, jag förstår inte varför han fortsätter att mörka. Men Anders Hell, nu har han fått lite blodat hand. Han känner att nej, men så här kan vi inte hålla på. Jag måste ta lite initiativ. Nu skulle han äntligen efter en månad vända sig till medarbetarna för att förklara vad det är han vill och vad det här förslaget kommer att innebära. Och lyssna noggrant på vad han säger. Det här är egentligen de 5 sekunder som är mest avslöjande av vad det här innebär. Alltså förslagen innebar och vart de kommer ifrån. Det här är vad han säger. Årstid. Nu är vi framme vid att kunna skörda den frukten som jag pratat om länge. Genom att vi har den nya länsverksamhetscheferna på plats. Så att vi har alla möjligheter. Nu är vi på väg att skörda den frukten som Anders Hell har pratat om länge. För nu har vi de här länsklinikcheferna på plats. Och frukten där, det är akutsjukvården i Ådalen, eller Ångermanland, som ska skördas. Och det här har den här mannen så pass dålig liksom tondövhet att han lägger upp det här på intranätet på landstinget till personalen som en förklaring till varför han vill avveckla sjukhusvården i Ångermanland.